Exemplet kaffe. Så här gick vi tillväga. Vad är en genre? Vilka texttyper känner du till? Vilka syften kan en text ha? Ändras rubriker efter vad det är för texttyp? Vi går igenom texttyper. Vi skriver exempeltext tillsammans. Elever skriver avslut på text. Elever skriver egen text. Och därefter reflektion kring lärande. Genrepedagogik. Vad är en genre? Texttyper skiljer sig åt. Även om en text handlar om samma sak så skriver man olika beroende på vad det är för typ av text. Det handlar om vilket syfte texten har. Vilka texttyper känner du till? Eleverna får skriva upp exempel på de texttyper som de känner till. Vi skriver tillsammans på tavlan. Vilka syften kan en text ha? Vi kommer fram till 4 i detta skede. Berätta, informera, argumentera och utreda. Kan man se på rubriken vad det är för en text? Vad tror du att det är för en text under rubriken? Den försvunna kaffekoppen, förbjud kaffe, kaffets ursprung och kaffe en plats att längta till. Vi skriver tillsammans. Vi skriver början på en text om kaffe och sedan får ni skriva fortsättningen. Hur ska texten sluta? Om det är en novell så behöver ni ha en rubrik, en inledning, vad är det som händer, en huvudperson, en miljö och plötsligt sker något. Eleverna skriver, ett möte jag aldrig glömmer. Saga. En saga inleds ofta med det var en gång. Den är berättande och beskrivande. Använd många adjektiv. En saga handlar ofta om prinsessor, troll, tomtar och sagoväsen. Eleverna skriver sagan om den försvunna kaffekoppen. Hur ändras historien om vi ska låta sagan få lite skräckromantik i sig? Eleverna skriver om Saga som bor ensam i ett stort hus. Plötsligt händer det någonting. Andra genrer är dikter, faktatexter, argumenterande text och artiklar. Det finns olika typer av artiklar. Eleverna väljer att skriva en sportartikel om kaffe. Reflektion kring lärande. Hur ser språket i de olika texterna ut? Hur ändras texten beroende av vad det är för texttyp? Vilken texttyp föredrar du? Vad behöver du tänka på när du skriver den texttypen? Vad har du lärt dig av denna övning? Följ oss på Twitter. Kronan Skola, Kronan FBG.